Jag kan säga att det var jätteintressant och spännande och lärorik. Jag ångrar faktiskt att jag inte gjort det tidigare. För att det har ju gett mig så fruktansvärt mycket. Först och främst jag fick veta mycket om jobbet som tolk. Både språkmässigt och yrkesmässigt. Det var många ämnen som man måste studera. Man fick lära sig otroligt mycket nytt. Det är intensivt. Det var ju väldigt, som sagt, krävande utbildning. Det var svårt ibland. Det var svårt. Det var svårt. Men vi var alla, efter den här genomutbildningen, så var vi alla rörande överens att det var värt det. Till slut, vi var alla glada att vi klarade utbildningen. Och nu kan vi jobba som tolkar. Det är helt underbart skola. Jag kan kalla det mitt andra hem. Det är väldigt välkommande miljö. Och all personal runt omkring är väldigt tillmötesgående och hjälpande. Och lokaler är fina. Det finns massor av lokaler där man kan sitta och njuta av utbildningen. Att läsa och repetera terminologi och teori. Maten är ju helt underbar. Den viktigaste delen det är de som man jobbar med, lärarna. De som inte bara ser att de måste göra si och så, utan de delar sig sin innersta. De är duktiga både i yrke och som pedagoger. Lärarna var jätteduktiga och kunniga. Så man satt där med öppen mun ungefär, för det var ju väldigt intressant. Och dessutom jag fick många vänner för livet bland de som jag studerade tillsammans i gruppen. Vi hade så mycket att prata om. Så man fick vänner för livet. Sök till utbildningen i Härnösands folkhögskola.